Hej hej och välkomna till en GTA 5 video med mig, The Amazing Gamer. Och jag är Franklin just nu. Jag tänkte visa lite grejer här. Min bil. Jag tror att jag kommer ta en taxi dit, tror jag. Så jag ska bara hitta en. Alltid börjar, ja, man börjar med en faceplant. Ja, jag ville bara, jag gjorde bara någonting. Nu ska jag berätta efter en taxi som jag kan åka med. Jag såg någonting som jag såg en snygg bild, tror jag. Vänta, jag vill göra en sak. Så smyger på mig bara. En cykel. Vi tar den. Det är inga saker här. Lyser den upp så där. Ja, jag tar cykeln just nu, för jag ska se en taxi. Jo, man kan hoppa med den här. Nej. Jag tänkte hoppa på honom. Uff. Jag hoppar exakt på den där bilen. Alltså. Okej, det där var inte meningen. Ja, lite då. Om jag ska erkänna då, helt då. Så var det lite mer igen. Nej. Taxi. Såg en. Jag ser dig. Taxi. Ja, exakt där. Så. Så där vi åker dit. Tack. Han är lite knäpp, tycker jag. Okej, lived area. Okej. What a freak.
Ingen märker om jag mördar han här då. Alltså vart är den där? Ja, sådär gör man om man ska behöver, säger vi. Vi tar den där bilen, ingen typ av väg behöver. Nu kör vi då. Ja, nu åker vi lite random, lite galet. Ett plan, gammalt också. Det är bara vi har varit tyst på. Ja. Jag vill åka förbi här, tycker jag. Jag tror att det blir ett stöd. Michael. Ja, han är hemma.
Vi tar telefonen och ser. Det var inte viktigt. Någon tog hand om dig. Någon tog hand om dig åt mig. Jag bad inte. Jag bad inte som det. Han släpper mig imorgon. Utan nu ska man köra fort. Om man gör så här, då kanske man kommer vidare. Alltså man måste vara Franklin. Vi måste åka dit så vi kan. Vi kan göra det uppdraget. Vi byter röda zon. Okej, det här var fel lite. Det är kul att klara sig in i folk så här. Okej, nu är jag lite för ofta, men jag tycker att det är kul. Ska vi se här. Vi ringer Steven. Nej, jag lämnar inte ett meddelande. This is Alicia Jackson.
Jag tror fem är roligt att spela. Okej. Let's go. Han också. Han också. Jävla snut, jävel. Vi går på en. Ja, här finns det ganska mycket snygga bilar. Och han stod där. Alltså, jag tänkte skjuta honom. Alltså, jag lappade. Jag tror att han ska, att den skulle vara fri, så.
Ja, det var ju ett roligt avsnitt. Vi syns i nästa avsnitt, eller vi syns imorgon kanske, så vi hörs då. Hejdå. Nu får jag en gilla och prenumerera. Hejdå.